Elle m'a pas la spell power. Voilà. All in one. Ou quoi? Oh, oh, pif. Perfect birdie. Vad fan var det där för något? Såg du va? Nej. Kommer Martin, nu tror jag du kan skruva varmen lite. Helt perfekt, ass. Härlig, Sondre. Ja, men du hittade mig, så när jag slapp, för då fucka poweren sig, och så bara slapp jag, och då täpptes det som ett slag. Och vann. Vanskelige! Och lö. Oj, oh fuck, det var kanske lite dumt med det att gå i vannet. Åh, gutta, vi måste... Se på mig här borta. Hej, var är du? Var är du? Jag var bålet. Men vad fan? Jag kommer in, jag kommer in. Jag kommer in. Hej, Jonas. Hörde på tre strokes. Vad fan tyckte jag tog honom? Vad är det som kör mig? Det är inte pent att dytta på bärsk. Dytta på bärsk. Vi ska inte dytte på bärs. Nej, för det är alla pröver. Det gäller. Holy moon, jag troffade. Holy moon, jag troffade en sekund att jag får kopp. Oh, dag bara rätt ord nu. Nice här. Ja. Bra det dag. Ja, jag är på 4 cirka. Fy fan, dag. Det är bara blå. Dag! Nej, vad? Surr jag med den där jävla kronus is. Du bläser som du långt ut i halvet. Hä? Vad är det för då? Dag! Jävligt styr. Dag, jävligt styr. Hej Jonas, jag brukte 4 strokes tillsammans. Ja, vad är det? Som var uppe igen, för fan. Hej Jonas, jag brukte 4 strokes tillsammans. Så du kan ta nedåbacken? Nej. Seriöst, det var sjukt. Och den nedåbacken på hela dritten här, ja. Det är bra det, Niklas. Ja, det tog mig 4 slag att finna ut, då. Hej, jag stopp in a cold one with the boys. Vem griller? Som fra, ja, Super Mario. Skit i helvete, oj, vad i helsike? Jag bommade på en svære høle. Gud, det var så nærme. Jeg bommade på en svære høle. Hey, gutta, jeg bommade på en svære høle. To. Dag, jeg spectator deg, for det er deg den kjemist. Ja. Jeg gjorde det! Hva gjør du? Full guffe, rett frem. Rett frem, lined opp med bakken. Sånn, ja. Der, ja. It's my horn. Because han sa horn, ikke hva? Hey, dere, vil dere høre meg knekke beina mine? Hør nå. Hør nå. Knekk. Vi ser her, bakken beveger på seg. Når du sier det. Hva er svigget du med da? Hva da? At bakken beveger på seg. Gud, er det bare meg, eller beveger på seg? Da, bare, det er Niklas, det er Niklas. Bare, hæ? Beveger bakken på seg? Jeg har ikke fått til 4 hull. Jeg har tatt til 4 slag for å finne ut. Er du ikke enig da, Jonas? Vi gjør dette her på en cheaty måte. En cheaty? Skal bare hoppe utenfor? Ja. Nei. Jeg vurderte seg. Det er dritmere å kjøre ned hele jævla. Jeg vet det. Det er bare god dalbanen. Jeg har 5 strokes da. Nede av 2. Såpass, ja. Da ser du hjemme at jeg var fett å kjøre ned den her. Det var en rå bane. Basically baller som slår seg selv. Ja, jeg kom på andre plass! Ja, folkens, tusen takk for at dere så på denne videoen her. Ha det bra.